ont i nacken, det stack som ett spjut. Så jag traskade iväg till ett massageinstitut. Där ringde jag på dörren, en stackars krasslig dräng, och blev hänvisad in i ett rum med en säng. Och så kom det fram en brud och sa: ta av er alla kläder. Jag pekade på nacken, men mitt onda sitter här. Apytte, säger alla, vi vet nog vad ni vill. Tag av er alltihopa och lägg er och var still. Vad katten ska man göra? Jag kände mig rätt dum. Där låg jag alldeles naken och glodde i ett rum. Då kom en annan flicka, så fager och så fin. Hon låg så djupt emot mig och drog ner rullgardin. Jag sa hon, då börjar vi väl vår behandlingskur. Vår tid är ganska dyrbar, för många står i tur. Säg till om ni vill ha det på något särskilt sätt. Jag masserar mig i nacken, det verkar stupet. Så börjar hon massera mig på det ställe som det verkade, men så tog hon och vände mig helt om. Hon klappar mig på bröstet och kysste min mustasch. Sen satte hon igång med en jättemassage. Det är klart att jag i början försökte kämpa mot. Jag nöp henne i baken och bet i hennes fot. Men hon blev bara värre och då så gav jag upp. Jag ville ej riskera fler skador på min kropp. Så där blir man behandlad bara för att man är kar. Så här går man för att bota en krämpa som man har. Och så får man arbeta tills man är alldeles slut. Jag var så färdig efteråt att jag knappast tittade ut. Jag hade inte väntat att bli så där bemött. Och när jag traskade hemåt var jag både blank och trött. Det onda i min nacke, det har jag ännu kvar. Så jag får väl beställa ny tid om några dagar. Ja, jag får väl beställa ny tid om några dagar.